Hej i Almedalen, Lars. Idag har det kommit fram smått fantastiska nyheter att berätta. Jo, men du tänker på Sifos stora anseendeundersökning där man kartlägger eller analyserar vilket anseende landets myndigheter har hos allmänheten. Det är precis det jag tänker på. Hur berätta? Ja, men det ser väldigt bra ut för Riksantikvarieämbetets del. Det är jag jätteglad för. Vi är delad två faktiskt utav alla de här myndigheterna man har mätt ifrån Sifo. Så att vi har ett väldigt högt anseende på ämbetet och det är jag förstås jätteglad och jättestolt för. Jag har förstått det som att det är ungefär 12 500 personer som blir tillfrågade i början av juni. Vad betyder det här för oss på Riksantikvarieämbetet? Det betyder jättemycket. Vi är, som statlig myndighet är vi någonstans i förtroendebranschen. Vi verkar för samhällets bästa, för medborgarnas bästa. Och då är det ju otroligt skönt att få ett sånt här kvitto på att vi verkligen ligger i topp bland myndigheterna i landet när det gäller att ha högt anseende. Det betyder otroligt mycket för oss. Vad tror du beror på? Jag tror att det beror på att vi har många kompetenta medarbetare. Vi jobbar med frågor som många människor runt om i landet tycker är angelägna och viktiga. Vi ser ju att de litar på att vi gör ett bra jobb. Och jag tänker också att vi har gjort en liten resa. Vi har lyft oss några år på raken nu, om jag minns rätt, i de här undersökningarna. Det tror jag också beror på att vi har blivit ännu bättre på att faktiskt nå ut med mera information och mera kunskap om vad det är vi gör. Och på tal om nå ut, kan inte du säga vad du heter på Twitter? För där är du ju väldigt aktiv. Och hur många följare har du? Jag heter snabbela Riksantikvarie på Twitter. Och jag har, tror jag, någonstans 3600 någonting drygt följare på Twitter. Och då anar vi att efter detta lilla inslag så kommer du att få fler, eller hur? Ja, men det hoppas jag verkligen. Jag tycker det är jättespännande att via Twitter kunna möta inte minst medborgare, allmänheten, sådana som på olika sätt berörs av eller tycker det vi gör är viktigt och angeläget. Så det ser jag verkligen fram emot. Tack! Tack själv!